ragazzi veniamo, va di ti va va. Det är min favoritflavor. Tjena grabbar! Bra eller? Sommar vet jag. Nu snurrar jag på fel. Varsågod va? Vart är vi på väg eller? Jimmy svarar inte. Vi skiter i det här. Västerås. Nej, det var det jag visste. Då drar vi ha FIFA-turnering istället. Ska vi dra och käka nudlar istället? Nudelturnering. Det är öppet nudeljäv. Men varför lanar man inte på andra saker än bara typ så här tv-spel? För att man har ju lanat nudlar typ. Nudellan. En hel natt så bad vi, istället för så här Jolt Cola i två plattor, då bara, ja vi äter så här 8 kilo nudlar. Sen får man olika så här medaljer och grejer, så det är någon jävla general, så här nudel professor som kommer in med så här rock med massa så här medaljer och grejer på sin rock som man vissa har förtjänat. Åh jävla Nissan Qashqai va? Då ska vi se, vi ska hitåt nu. Fan, vi måste ha lite musik grabbar, eller vad tycker ni? Ja, jag kan musik. Kommer inte ihåg jag gjorde. Rasmus! Om man inte har sladd telefonen kan man... Vart är vi ska käka killar? Där. Burger King, där. Bee King. Där. It's great, eller? Vad menar du med Frosties tigern? Burger King tiger, fattar du? Då åker vi här mitt i natten. Rasmus sover. Bocke sover. Olle sover ju typ. Alex, har du hört den här? Jimmys mobila skitfeta trialställning. Ja, med en liten touch av en parkourplats i samma hål liksom. Så ta en kik. Alex, vad gör vi? Kör pungjard. Frispark. Nej, det var lugnt. Balls of steel. Vad har ni på gång? Vi ska tävla med oss för spränga biljardmatchen först, och det gäller att dricka upp shotten så snabbt som möjligt utan att röra den med händerna. Det ska stå okej, okay, klara, färdiga, gå. Det går inte, jag får inte runt munnen. Du får börja spränga Rasmus, grattis. Så jävla snygg. Skål då! Jag mår inte längre! Vad fan, tryck upp fötterna mot taket! Den är ju väldigt stor! Vad fan! Den är inte stor! Jag håller upp stolen då! Håll in där! Eller den här! Jag måste fylla hjälp mig och bara stå rakt! Extreme hotelling!
Kan du inte stå på händerna? Du räknar så här. Vänta där, jag måste ha hårsikt fram lite. Och akta på dig! Jocke, kom bort där! Ta ett foto, Alex! Ta ett foto! Ta ett Du ska köra med öppen tåring, fattar du väl? Ja. Det är fotat. Det här har aldrig jag kört förut, va? Jag kan en bra jävel. Så att jag tränar på en skitling. Martin, du har någonting på ryggen? Ja, det är en slugga. Vi YOLO. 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 Vad betyder det? YOLO, Niklas. Det är ett nytt uttryck som betyder YOLILY ONCE. Så säger man såhär YOLO för att det är cool. Ja, typ. Alltså, det är bara typ som swagger liksom. Du bara grinner runt och softar och så bara YOLO, motherfucker. Go for it. Men sen är YOLO, det betyder YOLO RUCKETING ONCE. Ja, men YOLO. YOLO FUCK ONCE. Wow! Hur mår han? Han mår sådär. Hans knä hoppar i leden snabbt, men det är förhoppningsvis ganska lätt. Alltså, kolla. Det är helt sjukt. Det är liksom, det går inte att beskriva det. Alex, visa då. Martin, nice dräkt du har hittat. Ja, tack. Fantastiskt. Fler av dig, Rasmus. Står jag här så kan ingen se mig. Bra! Vad händer? Det är High Ollie Contest och alla ska vara med. Vi ska ta den här. Vi ska racket höja den starka sida och så ska vi hoppa över den där en centimeter höga ribban. Nu kör vi 360 då! Det är bra. Ja! Tjena, ingen båt! Kan man säga. Okej, här kommer första. Jag har inte hela dagen på oss. Vad på nu? Jag tänkte slänga in lite O'Neill t-shirt här. Let's go.
någon som vill ha en sugen på en protein-tröja? Färdiga med en dag i Västerås. Hur, vad får för betyg? Den får 7 rostiga bananer av 8 spikar med marsipan på. Nej, men det var helt sjukt underbart. Allting var skitbra. Ljudet dog typ, eller all el dog mitt i showen, så att det var knäpptyst. Men vi, Niklas sprang till sin bil och satte på den och körde stereon från den, så det funkar ändå. Men annars tycker jag att det är skitbra. Vi fick bra respons och alla var jätteglada och så vidare. Så till nästa gång kommer vi för en gång.